Hej och varmt, varmt välkomna till invigningen av Sveriges första elväg med konduktiv matning från vägbanan EroadArlanda. Vi tar klimatutmaningen på allvar. Vi tror att det faktiskt också kan leda till fördelar för Sverige att ha långt framgångna industriella processer som visar på lösningar och skapar hopp. Men jag har ju rest runt nu och träffat många kollegor runt om i världen som har börjat jobba med elvägar. Faktum är att alla känner till vad som händer i Sverige. Och jag brukar säga att Sverige ska vara den permanenta världsutställningen för implementering av ny miljösmart teknik. Ja, avtagaren består av kontakt som går ner till botten på den här skenan och plockar upp strömmen. Det är ungefär som en stickkontakt i väggen fast den rör sig. Så långt vi kan se nu när det gäller tung trafik så kommer det ta väldigt lång tid innan man får ner storleken på batterier så att man kan använda det. Så vi tror på en kombination av laddinfrastruktur och elvägar och för den skull biobränsle och bränsleceller och så vidare. Här ska vi skapa långsiktiga förutsättningar för de aktörer som har modet att våga investera i ny teknik. Vi tror att vi behöver se ett transportsystem som är mer uppkopplat. Alltså där vi använder digitaliseringen som möjlighet till det här. Ett mer automatiserat och ett mer elektrifierat transportsystem. Jag är helt övertygad om att det som kan elektrifieras, det kommer elektrifieras. Nu slår vi ett slag för elvägarna och hoppas på en stark utveckling.